Här kommer Stina Nilsson som vanligt med landslagets största ryggsäck. Vad har du i den där? Ja, man måste ju passa på för all extra träning man kan. Du gissar att det var en bättre känsla för dig idag än igår? Ja, det var mycket bättre känsla. Jag var väldigt, väldigt osäker på hur det skulle kännas. Jag var ganska passiv i början och tappade ganska mycket i början. Men sen så kändes det bara bättre och bättre och då vågade jag trycka på mer. Så det var en skön, skön väg att gå liksom. Är kroppen ett mysterium de här veckorna? Man vet aldrig. Ja, verkligen. Man vet aldrig hur det kommer att svara. Så att, skönt ändå att det vände ganska snabbt från igår. Men så här i efterhand, då känner du att kanske kunde ha gått på lite hårdare redan från start om jag hade vetat det här? Jo, men det känner jag kanske att jag skulle ha gjort. Att försöka vara mer där framme. För det känns som att jag fick jaga lite onödigt mycket. Så att, så här i efterhand så skulle jag kunna kanske ha gjort det. Men jag är i alla fall nöjd att kroppen svarade bättre idag. Du, hur orolig är man för kroppen känns imorgon när man vaknar inför den där backklättringen? Nej, det finns ingen anledning att vara det, för den kan, man kan inte påverka i alla fall. Liksom. Antingen kommer den vara bra eller så kommer den inte vara det. Så det är bara att försöka jobba med den kropp man har. Har du testat någonting under försäsong och så vidare att vara en liknande stigning som dig i den här backen så att du har en hum om hur det kommer kännas? Vi kör ju backintervall hela sommaren. Liksom. Så att, nu vet inte hur backen ser ut, men jag tror ju att vi har i alla fall gjort delar av den i alla fall, men kanske aldrig så mycket i ett svep. Nej, det är ju lite speciell skidåkning om man säger så. Man går vissa partier ser det ju mest ut som. Ja, får se hur det kommer se ut för mig. Lycka till då. Tack.